Just nu så cirkulerar det en slags challenge som jag bland annat sett på TikTok. Där man då ska göra en speciell grej med Oreo. Vad är det för någonting, Katalina? Det är att man ska typ ta en Oreo och sen rulla den typ på ett bord. Och sen så finns det olika koppar med olika såsar och drickor. Exakt! Men, för vi är inte en normal familj och är som alla andra. Så vi har byggt värsta mackapären. Det här mackapären är lite liknande så här. Coin drop maskin. Alltså man ska då man i en Oreo. Ja precis. Alltså det ser liksom ut som en vanlig liksom typ plakat, men inuti här så ser ni liksom att det är som små trianglar, vilket då betyder att släpper du ner Oreo här kan den lika gärna ramla ut där. Så det går inte att kontrollera. Och vad händer om till exempel min Oreo hamnar i den, Jason? Du måste äta den. Man måste helt enkelt äta det. Så framför det här har vi då det med ketchup. Vi har mango aloe vera, vi har guacamole, vi har vatten, vi har mjöl, vi har vitlökssås och sista Katalina, senap. Och det i sig är ju inte jätteäckligt, men blandar man det med Oreo som då är choklad så tror jag att det kommer bli mindre gott. Ja, men det här är det värsta för mig, bara för jag hatar senap. Hatar du senap? Ja. Då ska du försöka hålla dig borta från den då. Mm. Och det du som tittare kan göra, vill att vi ska göra fler family challenges, tumma då upp videon. Känner någon av er att ni vill börja? Jag, de är först. Okej. Okay. Jason vill börja. Ja, då. Nu kör vi. Let's get ready to rumble! Jason drog en bullseye. Den landade då i vad då för någonting? Mjölk. I mjölk! Alltså vilken flyt han har! Känner du att du vill köra nu? Ja. Okej, okay. Nu skvätter visst lite där. Jag har liksom byggt allting för bra. Okej, okay, Katalina. Nu kör vi då. Oreo i vatten då. Okej. Okay. Varsågod. Smaklig space. Alltså den vart verkligen dränkt i vatten också. Men jag skulle säga att det är ganska tur än så länge. Det kan ju bli väldigt mycket värre än så. Jag känner att jag ska vara lite modig här. Så jag tänker att jag tar och släpper ovanför senap här. Kommer jag på senap tror ni? Nej. Ja. Vi testar. Åh! Vitlökssås! Ta det snabbt! Alltså ta och kolla! Nej, det sjunker! Titanic, I'm rescue you! Alltså, ja men alltså vem vet, det kanske är en ny smaksensation. En dunkad Oreo i vitlökssås. Och det här är Eldorados vitlökssås med. Men det är ju sämsta. Ja, alltså inte den godaste om du frågar mig i alla fall. Okej. Okay. Mm! Åh, oh, gott! Choklad och vitlökssås, jättegott! Nu vill jag köra! Alltså, det blir mycket äckligare som det är choklad i. Är det inte det, Jason? Nu siktar vi, fortsätter. Nu siktar vi ketchupen då. Ketchupen? Ja. Ketchup var det här, Jansson! Men det var bara halvt dunkat, det var inte mega bra. Kör vi då, 1, 2, 3. Smakar det illa? Alltså såhär ketchup med choklad liksom. Hade du frågat mig? Nja. Katalina, varsågod. Smakar vinäger du? Ja, men det är Heinz ketchup. Vad tänker du? Vad vill du ha liksom? Mjölk. Katalina vill ha mjölk helst. Den fastnar lite där. Jag vart lite såhär, kommer den att komma ut? Är det din andra vatten eller? Ja. Oj, men det är ändå lite gott. Var det lite gott med vatten? Ja. Ja, lite gott. Jag vill inte få vatten. Hmm. Alltså, det kan ju bli jättegott om man kanske kör guacamole här. Jag testar att släppa den rakt ovanför guacamole, får vi se vad som händer. Alltså, vad är jag också? Jag släppte den här! Och den åkte hela vägen till... Åh, oh, herregud, nu sjunker den igen. Titanic! Alltså, det var ju inte gott. Alltså, måste jag ta den till. Åh, oh, herregud! Ingenting jag rekommenderar alltså. Fy, bubblan var snuskigt. Ja. Vad satsar du på? Mjölk. Mjölk. Wee! Mjölken är lite lättrunnet där. Det liksom flyger överallt, gör det. Alltså, den är, ni har ganska flyt. Ni har tagit husan. Ja, du har fått ketchup. Men annars har ni bara fått mjölk och vatten. Vatten lite gott. Vatten lite gott? Vad satsar du på nu då? Jag satsar på
Satsa på mango och aloe vera. Den tror jag är jättegod. Då så släpper jag den. Nu kör vi. Ja. Hej. Nej. Kolla. Mer ketchup så. Nej, det fastnar exakt i mitten. Så du får köra en gång till, Kitty. Ja. Så flyttar vi ihop dem där lite. Så. Den är sönder, den är sönder. Det gör inget. Kör den då. Okej. Du fick en dubbel här. Nej, den kommer åka konka. Kan du titta här? Hur smakar det? Guacamole Oreo. Var det gott? Alltså, nu tror jag att man hittar på så bara, så här, istället för som barn brukar säga, nej, men det är inte starkt. Ja, ja. Men så hon gör lite så här. Det där typ en saltblandning med havvatten. Det var gott alltså. Men du fick ju inte jag skulle lyssna på Jason, men det var kul ändå. Dricka efter. Ja, nu har du efterrätten. Aloe vera Oreo, den kan vara faktiskt god. Jag hade inte väntat mig. Lite slimy ser den ut va? Smakar som vatten, men ändå med lite smak i, men ändå gott. Det var gott. Lite som dopp och råkat doppa i ära av vatten. Typ. Efter Cataleya, då är det då min tur. Alltså, det slår aldrig fel. Oavsett vad jag tar så hamnar jag alltid på vitlök. Kolla, liksom. Kolla. Jag prediktar nu att han kommer hamna i vitlöken. Okej, men jag tänker, jag vill ju ha den där mangon. Jag tror att den kan vara god, så jag släpper den ovanför mangon här. Nej! Okej, det var en dubbel igen. Det kanske blir en dubbel för att den är sönder. Vi kör en gång till. 1, 2, 3. Yay! Jag är bara glad att jag slipper den där vitlökssåsen alltså. Nu ska vi då testa. Och se om Cataleya talar sanning. Hon sa att det var ungefär som vatten. Ja, det var nog gott då. Alltså det är inte äckligt, men hela kakan var soggig av vätskan liksom. Ja, för att det räcker inte en sekund så blir den typ soggig. Ja, det var inte jättegod. Vad satsar du på då, Jason? Senap. Senap? Ja, okej. Okay. Du måste få lite content. Ja, det kanske är jättegott. Ja! Jag skulle nästan säga, den där vitlökssåsen är bland det snuskigaste av alla. Kolla, Jason. Jag är dunkad. Usch! Räckligt. Jag bet in en halv tugga. Fast grejen är ju så här att du svalde inte där, vilket är okej. Okay, jag kommer inte tvinga dig, men om man inte sväljer, då måste man köra en till rond. Vad satsar du på nu då? Nu när du fått mjölk. Okej, mjölk. Ifall Cataleya säger, nu ska vi avgöra. Säger Cataleya sanning eller ljuger hon? Ja, är det gott? Det är den stora frågan. Alltså, det är jag som tycker om det är gott och inte du. Mm. Var det okej? Okay? Hon ljög inte alltså. Mm. Varsågod Cataleya, upp på tronen! Det här var kul, vad säger morsan? Ja, det var kul. Jätteroligt! Mycket roligare att rulla på ett bord, det här känns här next level. Yeah! Just det, jag kommer tänka på en sak. Det ni tittare kan göra, säg att den här videon får vi sätta ganska lågt mål, men får vi 2000 tummar upp, då kommer jag, Johnny och Doris köra den här, fast med äckliga saker. Då snackar vi kaviar, tabasco, starka saker, sjuka saker. Nu är det liksom en så här familjevänlig version, men då vill vi ha 2000 tummar upp. Mjölk, den var gott. Okej, okay, nu är det min tur. Ska jag testa att rulla den då? Vi gör så här. Är vi redo? Vi kör en specialare. Okej, okay, det var... Var tusan kom mjölken ifrån? Det skvätte upp. Jaha. Tror jag att det var. Gjorde. Ja, det där vart ju inte bra. Vi gör det igen. Den var skit. Alltså jag rullade iväg den dit, men den åkte tillbaka. Åh herregud, alltså kolla. Den till och med står upp i senapen liksom. Det var som att hon ville att du skulle ta den. Åh. Det är slott senap, den är inte äcklig. Alltså på en varm korv är det gott, men... Det var inte så jättefarligt faktiskt. Alltså senap med Oreo var inte gott. Det är inget jag skulle bjuda på födelsedagskalaset, men det var ju inte jätteäckligt. Vad säger du, Jason? Vill du köra?
jag siktar faktiskt. Jag ska faktiskt testa att sikta på vatten en gång. Det smakar faktiskt lite pepparkaka. Konstigt nog. Alltså senapen tillsammans med Oreo var lite pepparkaksmakad. Vatten! Yay! Oj, när du kan dunkas lite extra. Det var inte smakar av vatten innan, eller? Alltså det smakar ju inget konstigt, det blir bara väldigt soggig. Det smakar exakt samma som mjölk. Gjorde det? Mm-hmm. Jaha, Cataleya, varsågod! Vilken hoppas du på att få? Finns det någon vi inte har fått? Jag har inte fått senap och vinka. Jag har inte fått inte ketchup. Jag har inte fått senap eller aloe vera. Okej. Vart känner du att du ska satsa på då? Vad vill du ha för någonting, Cataleya? Guacamole igen. Guacamole? Okej. Okay. Alltså det är såhär återkommande tema vattnet här alltså. Varsågod. Då är det då min tur då. Jag vill ju ha en mjölk. Alltså det vore gott med något gott för en gångs skull. Så jag tar och släpper den ovanför mjölken här. Nej. Nej! Jag trodde det var mjölken! Jag tänkte att det var vit. Jag var jätteglad där ett tag. Åh herregud, den är, alltså det är så vidrigt. Varsågod Jesa. Åh. Vad vill du ha för något? Alltså, jag vill testa Sigma. Men jag vill även testa den här, jag vet inte, vi bara vill ha. Vitlagsås, den var verkligen snuskig alltså. Jag ska göra mitt bästa för att svälja den i alla fall. Okej, okay. Är det svalen du bara? Mm. Nu vet ju hur äckligt det är. Ja. Mm. Det går, okej. Okay. Varsågod Cataleya, sista ronden då. Mm. Usch, det är inte gott någonstans. Här var det godare kameran. Ja. Ja! Guacamole Kitty! Ja, jag älskar guacamole. Alltså kolla. Det är verkligen så här, den landar verkligen så här fint i guacamolen också. Så här. Oh, varsågod. Det ser ju gott ut. Ja, det, gör det? Mm. Vill mamma smaka? Nej. Nej. Okej okay, då. Det är dags för den absolut sista ronden nu då. Och jag vill ha aloe vera. Den skulle vara galet god. Så vi släpper den ovanför aloe vera. Ja, den är gott. Den är så gott för mig. Vill du köra till? Ja. Okej. Okay. Ja. Det här är nog roligt att köra så här på födelsedagskalasen. Vatten! Du kan gärna få dunka i den lite extra ifall du vill. Du, okej, okay, varsågod. Vi Cataleya köra den absolut sista? Mm. Okej, okay. Vad vill du ha för något då? Guacamole igen. Guacamole igen? Jag tänker som så här. Vi tar och rundar av här. Vill du ha fler family challenges? Ta helt enkelt och tumma upp videon. 2000 tummar upp så kommer vi att göra en extrem version av det här. Så tumma upp videon, sprid videon vidare om du tyckte det var underhållande. Stå och se hur det går för någonting bara. Typ nu.